har ett nytt projekt här som kommer från Fredrik Kärman. Vet inte var de här ska passa i en motor, men i alla fall så har jag fått några delar här till en Suzuki K50, tror jag det var. En helt ny. Det ser man. I alla fall, problemet är att det blir för dålig kompression med de här grejerna. Det är alldeles för stor klämspalt. Om det ens, ja, det finns väl ingen klämspalt att prata om i det här förbränningsrummet direkt. Men dålig kompression åtminstone. Så jag ska svarva av. Har jag skrivit upp här, 2 mm ska jag däcka cylindern. Och 2,3 mm ska bort från topplocket. Jag har köpt en sån här. Det här är alltså en expander som man använder för att spänna invändigt med. Jag undrar om den här nyper eller om jag måste ha nästa storlek. Det är den här. Och då sätter man i den så att den här kanten på hylsan är en liten bit in i loppet. Då kan man gå in med verktyg och svarva hela vägen in utan att krocka i sina fina verktyg. Mm. Hur kan det här vara? Helvete, alltid de här. Jag fattar aldrig hur man ska öppna dem, men förmodligen har man ju tejpat längs skarven. Fan, värre än en påse grillkål. Där. Jag har beställt en bräda. Fick med aluminium, rundstång, skruv, mutter, gängstång på köpet. Vilken grej. Jag tror att jag har kommit på ett sätt att hålla det här topplocket. Jag beställde en 80 mm aluminium rundstång just för det här ändamålet. Jag skulle göra distanser från skruvhålen. Sätta den på så och så skruva den från det hållet med skruvar. Bara gänga in i hålen. Men jag vill inte egentligen gänga dit in. Inte för att det spelar någon roll, men jag vill gärna hålla den ogängad. Så jag tror att jag ska göra distanser som kommer gå mot det där. Till någon slags platta. Till exempel den här. Och sen så lägger jag den bara på så här i fräsen och så spänner jag med spännjärn på två sidor så här. Och så får jag fräsa i mitten. En och en halv hundradel. Ja, nu har den bytt ner på två. Det skiljer en halv hundradel där, så 5 000 dels millimeter skiljer i höjd. Så. Ska försöka använda mitt ursvävningshuvud som en stor flycutter. Och då har jag bara en sån här original hållare som följer med ursvävningshuvudet med ett sparskär här i snabbstål. Varför har jag inte tänkt på det här? Det slog mig just att det här kommer nog inte fungera speciellt bra. För jag måste ju
plana bort mer. Jag kommer ju komma ner till den här ytan här. Så jag måste nog hålla i så att jag kan plana allt. Så har jag ställt den rakt redan. Nog rakt i alla fall. Om jag tar den platta sidan av verktyget och trycker mot samtidigt som jag har parallellerna här på baksidan och sen drar jag åt, då borde det bli ganska rakt. Se om det där gör någon skillnad alls, eller om vi har spänt den hårdare än så. Ingen skillnad. Kanske lite mer vikt i slagen, jag tar en större dead blow hammare. Och vad ska vi snurra den här mackapären på för varv då? Här snålar man inte, helt nytt aluminiumskär. Ni kanske kollar på det här, ser alla porer och funderar, undrar varför ser det ut så här? Varför är gjutningen så här? Och jag säger som Donald Trump hade sagt, det kanske är en fråga man får ställa till Kina. Nu ska vi prova om vi har någon tur med den här cylindern. Det känns som att det blev väldigt stumt, vilket är bra. De har satt i dubbhål i bägge ändor här. Så man ska ju svarva mellan dubbar och så har de lämnat en sån här platt del, så ska man ha en sån här, vad de nu heter, som driver med. Men jag har ingen sån, så jag måste hitta på någonting.